Hej på er och varmt välkomna tillbaks till Under ytan där vi fortsätter att utforska det nya näringslivet och träffa en massa härliga entreprenörer och samhällsbyggare runt om i världen. Idag sitter jag här med ett nytt härligt gäng från Orten Industries. Rickard, Jonas och Nathalie. Välkomna. Tackar. Kul att ha er här. Spännande resa ni är ute på med Orten Industries. Vem vill börja och berätta vad Orten Industries faktiskt handlar om? Orten Industries, det är ett företag som både gör produkter lokalt till den lokala marknaden och förbättrar det lokala samhället samtidigt. Det verkar klokt. Ja. Rickard och jag har ju en gemensam historia bakom oss och har känt varandra i det är snart över 15 år, 20 år. Och har på med entreprenörskap, och det vi egentligen har kommit fram till är att man både ska göra någonting som är roligt med människor man tycker om, och man måste naturligtvis göra vinst om man blir ett företag. Men man ska även göra någonting som är bra för världen eller bra för det lokala samhället där man bor i, så att man känner att man gör nytta. Då mår man bättre och man tycker det är roligare att gå upp på morgonen. Det är det vi har förenat i Orten Industries. Ja, kul. Jag sitter här med en av era produkter, Ortens vatten. Vad är det för något? Det är ju vår första produkt. Orten Industries ska väl, eller vår tanke är att det ska vara naturligtvis förankrat utgå från förorten. Och där kan det täcka in en mängd olika produkter. Ortens vatten är vår första produkt som sagt. Och målet är att vi ska skapa företagande i förorten och därmed även skapa arbetstillfällen där de är som bäst. Nathalie, du är vd för Orten Industries. Vad var det som, jättespännande bakgrund också, vad var det som gjorde att du hoppade på den här resan? Jag har ju alltid jobbat med någonting antingen inom bistånd eller någonting som berör samhällsfrågor. Men varit utomlands. Så att nu var det dags för mig att komma hem och då vill jag hitta någonting, en kombination av entreprenörskap, företagande och samhällsengagemang. Och då kom jag i kontakt med Rickard och Jonas och det visade sig att vi alla tre hade precis just den utgångspunkten. Och därav så tyckte jag att det lät som en fantastisk idé och ett väldigt intressant projekt. Kul. Ni har som sagt ett förflutet tillsammans, bland annat med Mackmyra Whisky. Det är väl klart att Sverige behöver ha en schysst whisky också. Eller hur? Men av den entreprenörsresan har man också spännande lärdomar. Men vad är det viktigaste ni tar med er som ni hoppas liksom bygga vidare på med Ortens vatten och Orten Industries? Ja, det finns ju en mängd olika saker givetvis, men jag tror som entreprenör och med ett entreprenöriellt tänkande, det viktigaste är väl att man vill förändra någonting, man vill göra något nytt, man vill skapa något som inte tidigare funnits. Det är ju egentligen grunden. Och en gång för 15 år sedan nu så ansåg vi att svensk whisky var en sån sak som borde finnas men som inte fanns. Och det har varit en fantastisk resa. Men när den entreprenöriella delen av det var över så fick vi en anledning att fundera på vad finns det mer för någonting där vi kanske kan lyfta in lite mer samhällsnytta. Och det var egentligen då vi kom på det här, att varför inte som en del i det som sker i storstäder överhuvudtaget där integration och utanförskap är viktiga frågor. Vad kan vi bidra med? Och det vi kan bidra med det är just det entreprenöriella. Så det är egentligen ena halvan av grundidén då. Och den andra är egentligen just att se var börjar vi någonstans. För man måste alltid börja i liten skala. Och då kände vi det. Buteljerat vatten är på ett sätt den enklaste produkten som finns. Samtidigt så finns det inget lokalt alternativ som dessutom skapar en samhällsengagemang eller samhällsnytta. Och drycker kan vi ju sedan tidigare då. Så då la vi ihop de två. Så vi börjar med ett lokalt vatten men som har sitt ursprung och hemvist i förorten där arbetstillfällen behövs. Spännande. Och vad är drömmen eller visionen med allt detta?
Vi tittar ju nu på att ta fram ett filter. Vad vi vill göra är att kunna ta ett hårt smutsat vatten och kunna rena det med hjälp av filter och tillföra de mineraler som kroppen behöver. Och på så sätt så blir det ju en internationell marknad och det är naturligtvis visionen. Vi börjar ju på den svåraste marknaden. Vi har ett jättebra kranvatten i Sverige och vi vill att de som dricker kranvatten, de ska fortsätta dricka kranvatten. Detta är ett alternativ då det faktiskt finns behov för buteljerat vatten. Men som sagt, visionen är ju att ta fram en liten skala produktionslina med en reningsprocess där vi kan rena smutsat vatten, mineralisera det efter kroppens behov och på så sätt erbjuda rent vatten där rent vatten inte finns att tillgå. Där det verkligen behövs. Men under tiden så dricker vi hiskeligt mycket buteljerat vatten även här. Hur många flaskor eller liter? Ja, per person så är det ju upp mot 20-25 liter i Sverige som ändå är en liten marknad. Ja. Och i en sån där halvliters förpackning så är det alltså upp mot 50 stycken per år. Ja. Och det är väldigt mycket mindre än det vattenbehovet man har. Men det finns ju ett antal olika tillfällen varje dag där man behöver någonting som är förpackat. Och det är egentligen där vill säga att när man väljer det där så varför inte dessutom göra något som både skapar arbetsplatser lokalt och dessutom är tillverkat lokalt. Så det är det vi tillför till marknaden. Och givetvis, det finns ju the sky is the limit förmodligen med hur den här förpackningen skulle kunna se ut också på sikt. Om man nu har en bara förhoppningsvis plast eller petflaska. Men det kan jag tänka mig, det är väl så entreprenörskapet är, att det är har inte alla svar idag, men att man kan utforska och innovera. Ja, men precis. Och vi får ju dialog med många som är de största inom förpackningsindustrin idag. Ja. Med vad det finns för möjligheter och vi skulle kunna göra också efter kundbehov och vad människor vill dricka vatten. Så att det har vi absolut en tanke om. Härligt. Vi har som lite tradition i de här samtalen också att blicka lite framåt och sia om framtiden helt enkelt. 2015 är ett viktigt år. Som sagt, med allt vad som händer på tal om den globala situationen och med hållbarhetsmål och så vidare. Världens ledare träffas på ett par tillfällen här nu under hösten och fram till december också. Så det är ett viktigt år på många sätt. Men vad är det för känslor ni tar med er? Eller om vi blickar framåt, om vi spolar framåt mot 2025 eller 2030 är det väl som de här nya hållbarhetsmålen ska vara förhoppningsvis uppnådda. Vad är det för näringsliv som ni ser? Jag tycker väl att man ser, om man tar Sverige till att börja med, så ser man ju tydligt att socialt entreprenörskap håller på och bli någonting stort i Sverige. Ja. Entreprenörer och företagare har kanske inte alltid setts med positiva ögon i Sverige och kanske rätt, men även tror jag till viss del felaktigt. Nu så tror jag det är ett annat klimat och man accepterar företagande och socialt entreprenörskap på ett helt annat sätt. Precis som man har gjort kanske tidigare i Frankrike och England. Och det gör, tror jag, att vi kommer att ha större möjligheter att få bukt med de problem som vi har i Sverige. De problemen är ganska små om man jämför med de som finns i andra länder, men likväl så måste ju de adresseras också. Tittar man stort så tror jag att jag är optimist och jag tror att vi går mot en bättre värld även om det är lite bumpar på vägen. Och framförallt senaste tiden har det varit väldigt mycket så. Men går man fram till 2030 så tror jag definitivt att vi har en bättre värld. Ska jag säga att det är optimist? Absolut, jag tror att om man tittar rent företagarmässigt så har vi inget val. Vi har konsumenterna idag är mycket mer medvetna om och ställer mycket högre krav, så att ska man klara sig så måste man ta ett mycket större samhällsansvar. Så jag tror absolut också att det går åt rätt håll. Jag tror att det inte är det som en del kanske vill måla upp som en motsättning egentligen inte är det. Utan det finns både en konsumentdriven efterfrågan, en samhällsansvarsperspektiv, men också en affärsmässighet i det. För när man ifrågasätter saker och ting, det är då man får fram bättre grejer. Varför importerar vi det här? Kan vi hitta lika bra tekniska eller andra lösningar för att göra det lokalt, till exempel? Och där ser vi ju tyvärr redan en trend som har varit efter den stora outsourcing-vågen de senaste 20 åren. Så är det ju då både ett större efterfrågan på det som görs lokalt
och även större möjligheter att göra det. Så jag tror att och allt det här hänger ihop på något sätt och det kommer behövas eftersom storstäderna blir bara större och måste producera mer i närområden också. Så att allt hänger ihop. Absolut. Stort tack för samtalet. Det blir spännande att följa den fortsatta resan. Och ni med, kör hårt. Har ni chansen att välja så kan ni haffa ortens vatten. Så skapar vi arbetstillfällen när det verkligen behövs. Och fortsätt att innovera själva där ute och hitta meningsfulla lösningar som skapar resultat och tar vårt samhälle framåt. Sköt om er, vi ses sen. Hej!